som att du intresserad av dig. Jag är ju väldigt omtalad person. Har vi börjat nu? Ja. Okay. Ja. Jag kan väl börja så här. Ja. Vem är Lennart Blad? Ja, berätta om det. Vem är, vad vill du att jag ska börja någonstans? Börja vart du känner. Ja, jag är 55 år och jag har lämnat systemet. Det är en väldigt förenklad, förkortad version. Vem jag är. Men sen är jag så mycket mer. När, vad är det som har byggt upp att jag gör det här? Det är en process på 5 år, tror jag. Okay. Och jag vet ju inte riktigt vad som har hänt och vad som kan ha hänt. Utan jag försöker ju hänvisa till sånt som andra skriver om vad det gäller telepati, vad det gäller andedimensioner, vad det gäller liksom vad som är rimligt och möjligt historiskt. Så jag vet ju inte allt. Men jag försöker ju bara beskriva det som hände genom att jag får posten och nu skriver de så här till mig och nu händer det här. Så jag hela tiden bara berättar och sen så har jag teorier om att vi har varit mycket mer utvecklade tidigare i historien och att de här Nephilims, de här jättarna som kom hit och för 55 000 år sedan enligt Michael Flanagan som har då mer fakta i målet än jag eftersom han är specialist så är han visat till honom och andra. Men för de som inte vet kan du förklara vad är systemet? Alltså, kortfattat liksom. Oj, vad är systemet? Ja, systemet är helt enkelt att de här dårarna som kom hit då, de ville inte att människan skulle utvecklas till sin förra potential, var fri och var i kontakt med sannolikt med någon slags andlighet, med någon slags gudomlighet skulle jag vilja kalla det för, som många har en känsla av att de har kontakt med universum, man kan kalla det för att man är i kontakt med någon slags högre. Och det tror jag har varit anledningen till att man blandar upp när man vill ha blodslinjer och kontroll genom faraonerna och genom kungen, familjerna och så vidare. Är du med? Systemet har utvecklats under väldigt, väldigt lång tid. Och vi är ju inte medvetna om detta eftersom vi är uppvuxna, jag på 60-talet och med det systemet som var då och Palme och Sverige tyckte att det var ju bra. Sådär. Tänkte ju inte på att vadå, pengar kontrollerar människor. Det var inte ens funderat. Jag tänker på uppkomsten av din kanal. Vad var syftet med liksom? Alltså mycket av det som har hänt har ju bara varit som har ramlat på mig från någonstans. Eller som de här som kontaktar mig då, som jag tror är Lemurian, föreslår. Varför inte göra det? Varför inte göra det? Vissa grejer är galna. Hur har de kontaktat dig? På alla möjliga sätt. Allt ifrån att jag träffar dem sannolikt i real life och att de skriver och att de ringer hela tiden, att de skickar post. Du tror inte att det bara kan vara liksom din följarskara? Inte så många och inte så, inte på det här viset. Okay. Det har varit väldigt många sidospår till att jag har kommit hit där de nog har skojat en hel del som skulle kunna varit tonåringar. Och de har ingen lust att säga precis rakt in på det. Detta är liksom sanningen. Du måste göra så här, utan det kanske ligger någonting i någonting av vad de säger. Och sen så är det en massa finter för att jag ska tänka själv. Och det är just det som är grejen med systemet. Har gjort att vi inte tänker själva. Vi läser i böckerna, följer läroplanen. Vi gör ingen vetenskaplighet av vad som är egentligen möjligt. Speciellt inte om det som är andligt och det som är mystiskt och det som väldigt många har sannolikt förmågor. Det suddar vi liksom undan och kallar att det är hokus pokus. Du säger att du fick den här insikten för 5 år sedan. Ungefär. Vad var det? Oj, vad det började med. Ja precis. Ja, det var nog musik. Jag satt i
sitta i hans och lyssna på musik. Och då tror jag att någonstans det var det. Allting handlar om vibrationer därifrån. Det är liksom elektromagnetiska fält. Man ser verkligheten. Vi vill ju gärna, eller systemet vill ju gärna ha det till att det är här som vi är liksom. Det vi ser och det vi hör, det vi känner, det som luktar, det som smakar, det är det som är, resten är ingenting. Medan det är inte alls så. Utan det är nog snarare väldigt mycket mer. Och det är därför jag jobbar på fasta en gång om dagen, bara då veganer, andas, andning, varje morgon, vilket bäst jag fattar. Alla de här stegen har ju varit successivt. Ja, jag hörde urinterapi. Ja, urinterapi var det sista. Hur kom det sig och liksom vart fick du höra det ifrån? Eller var det en insikt som kom? Mike, vad heter han då? Det är så många av de här människorna som har haft en massa kunskaper om. Men jag vet inte, det finns ju massor med kunskap på YouTube. Och det är ju de passionerade som har hållit på mycket med att grotta ner i ämnet som man skulle lyssna på, tycker jag, hellre än någon akademiker som är i den här nivån. Men nu är det är ju väldigt många andra liksom än det är flera. Och det är ju väldigt spännande tycker jag att det går att leva på väldigt lite. Ja, men det är mycket, mycket som är spännande. Jag tänker, det är snart val. Och vi har hört manligt initiativ. Du har läst på lite. Ja, jag var ju inne på det, eller blev ledd lite åt det hållet. Att förklara, vad innebär manligt initiativ? Det var då det. Jag tror ju inte på ett parti överhuvudtaget. Okej, men tanken i alla fall var att det skulle kunna vara ett parti som just skulle ha ett manligt initiativ istället för ett feministiskt initiativ. Feminismen ligger ju egentligen i systemet. Och de tävlar ju också i hierarkier och hela makt. Medan min idé var att man skulle försöka ha en platt. Men det blir ju inte så eftersom ett politiskt parti ingår i systemet och man väljer och sen så blir det liksom någon som ska bestämma för. Så du menar att du jag tror inte på rösta blankt? Nej, jag tror att hela systemet kommer rasa ihop. Det är så mycket som